Hörrni, just nu så är jag live på twitch.tv/lightas och checka in en stream. Vi kommer ge bort min Marble Fade Faction nu. Vi kommer ge bort massa gear från Xtrfy, Xgamer, och så kommer ge bort massa andra skins till streamen idag. Så idag kommer bli en dunder stream. Så checka in min stream nu. Finns länkat i beskrivningen. Twitch.tv/lightas. Så kör vi på det. Ajalla, kör det. Annis, va? Ja, tjena passas everyone, yuck! Ja, välkomna ska just du är där och vara tillbaka till en helt ny video här på min kanal, och idag som ni ser på skärmen så ska vi bli roastade. Jag la upp en bild för typ några dagar sedan om att jag la upp typ en bara överkroppbild och sa roasta mig, roasta sönder mig, för det här var till en video. Och jag tror inte många visste att det var till en video, så jag har fått massa roast. Jag har inte kollat igenom någonting på, jag kollar liksom hur många kommentarer jag har fått, men jag har inte kollat vilka som har kommenterat helt enkelt. Jag har fått över typ 300 kommentarer, så det kommer bli dunder. Så dra en fet like på videon, droppa nu och kommentera också vad ni tycker om videon. Vill du ha mer såna här videos, så här konstiga, lite icke-gaming videos, så gör det nu. Nu får du med på Snapchat, Twitter och Instagram. Och jag har med koden Sightdraw, så checka in jättegärna min X-gamedryck och min musmatta som finns ute där. Så do it right now. Allting finns länkat i beskrivningen, så gör det nu. All right then, nu så kör vi. Som ni ser så la upp den här bilden på Instagram. Och jag ser, först jag ser att Sean Banan har kommenterat. Det här var till för roasting. Jag tror inte folk vet om att jag vill bli roastad alltså. Men han skriver i alla fall så här: du är bäst och fin precis som du är, min broder. Hur många coola gindertomtar som dig finns där ute? Ingen, det är bara jag som finns, okej? Du är unik, bror, all kärlek till dig. Alltså, kör bra min fucking broder, alltså. Tack så mycket för fina orden. Men jag vill bli roastad, okej? Jag vill inte ha kärlek på den här bilden, okej? Bara roasting, okej? Okej, Figgen också kommenterat: du har ju mindre views än Supan Figgen på YouTube. Eller va? Vad är det? Nej, det var faktiskt bra. Figgen har alltid varit känd för att, eller inte känd, det har alltid varit så att han har ju vuxit mycket genom Dooley Gaming Extra. Och sen bytte han om det till Official Figgen, eller Figgen heter han då. På det sättet, jag vet inte, han har alltid lagt upp det han vill lägga upp liksom. Han är bra på det han gör liksom. Men han lägger upp liksom, han lägger upp vad han vill liksom. Han kan lägga upp ett gameplay på My Little Pony liksom, om man tycker det är kul liksom. Alltså sådana saker, han går inte efter någon trend, utan han kör det han liksom känner för liksom. Så big up till det, mannen. Victor Klemming har kommenterat: våran komiker Victor Klemming. Du ser ut som en silverhjälte. Kapten Göttfridsson 15 är efter karriären tagit slut. Vem är det? Jag måste bara kolla upp vem det är. Alltså, va? Vem är det? Det finns ingen som heter så. Vart jag äg nu eller vad? Alltså, Victor Klemming. Alltså, Victor Klemming, han är så jävla skön. Jag träffade honom en gång i IRL. Han är så jävla skön alltså. Jag tycker han är fett rolig. Han är en typisk här komiker som kan skämta om vad som helst. Och liksom komma ifrån det liksom. Man kan typ säga vad som helst nästan. Och bara komma ifrån det liksom. Falle kan också kommentera att fett söt ju. Falle, roasting, brorsan. Vad snackar du om? Roasting, okej? Korre, min bror, skriver: röda kallningar för kärlekens skull. Men alltså, det är ingen som roastar mig typ. Vad är det här? Det är typ ingen influencer som vågar roasta. Ja, ja, är det drama på G? Va? Vill ni inte ha drama? Hej! Och också Mango kommenterat att du inte ska sitta och häcka Hofors i vår utan Spanien. Mango vill att jag ska åka till Spanien med honom. Eller han vill att jag ska åka utomlands. Och då vill han att jag ska liksom streama där. Så kan jag börja vlogga och kanske göra IRL-vlogs. Men jag vågar typ inte åka utomlands nu. Det är corona och folk kommer dampa sönder på mig. Alltså allt sånt där. Så jag känner att jag väntar med det en stund. Jag vill vänta. Kommentera jättegärna nerför vad ni tycker om det. Ej, min bror Kim har kommenterat: du är så fet att när du svettas så rinner även ditt orangea färg från skägget ner till brösthåret. Det är såna här grejer jag vill ha. Oh my god alltså. Oh my god.
Sofia K skrev, you look like a pink fuzzy peach. Frelle, min broder, skrev också, du är modig, jag hoppas du når, uppnår dina mål. Kolla, de är kärlek ändå också. Ni är ändå kärlek ändå alltså, fast jag vill bli roastad ändå. En udda gamer skriver, alltså Viktor, han skriver, mannen som ensam är anledningen till att dubbeldörren uppfanns. Alltså. Dubbeldörren. Mattias, min bror, alltså, han skrev också, snygg du. Alltså ni kan ju bara såna här saker alltså. Rosor är röda, violer är blå. Söker en thailändsk kvinna, Linus 22. Jag är inte 22. Vad snackar du om? Jag är 27. Eller, det är en komplimang, okej. Tack så mycket. Det rimmar kanske inte på 27, men han var tvungen att göra 22. Så. Jag trodde Globen låg i Stockholm. Oh, jag så här liksom. Man kommer in så här. Här. Nu vet jag kan jag. I came in like a wrecking ball. Oh my god, alltså fy fan vad roligt det här är. Du och Anis har bytt roll, sluta göra skitkonton och börja sälja CS. Passa Fortnite, streama och gå och laga ordentlig mat. Börja bry dig om dig själv. För just nu går det bara riktigt runt med en pizzabit, rosa skägg och bara 11-åriga följare. Sluta din grind och bli dig själv igen. Mer CS och mindre fianteri, GL. Jag vet inte om det är en roast eller om det är liksom en peak på att jag måste börja göra andra saker. Jag har faktiskt börjat gjort andra saker nu. Helt ärligt alltså, jag gör andra saker än bara Fortnite nu. Jag har gjort massa saker nu liksom. Jag hoppas ni tycker det är fett kul. Kolla, ni är ändå snälla då. Folk som roastar är bara osäkra i sig själva. Det är taskigt. Alltså jag vill bara ha roast på den här. Alltså jag skiter i det. Jag bryr mig inte om sådär. Din mage är orsaken till att jorden är rund. Tårögd här. Fan, mina följare, ni är fan grym på det här alltså. Ni är fan grym på det här alltså. Oh my god. Vi spelar grannar musik. Jaha, skitsamma, det gör ingenting. Det går inte att roasta dig, kungen. Du är kung, brorsan. Du är tvärsexy, I know. Nu har jag dock inte fixat mig på ett jävligt bra tag här. Men alltså, ska du nog kolla med där att jag är lite. Din mage måste klassas som pälsdjur. Alltså, va? Gör den det? Är det ett pälsdjur? Kanske är det. Jag vet inte. Det kanske är det. Långt skägg ända ner till naven. Det var också fett bra. Det är som att det liksom är mitt såhär. Ni ser alltså allt hår här. Det är som att det är skägget också. Det är så, alltså långt skägg. Så. Det är inte bara viewsen som går upp. Oh my god, förlåt, alltså jag känner mig så hemsk. Oh my god, alltså. Vi måste se fler såna här videos, det här var fett roligt. Det var länge sedan jag skrattade så mycket alltså. Jag har ont i kinderna. Åh, jävlar. Jag känner 5 tjocka killar, du är 3, en av dem. Alltså. Du är 3 av dem. Oh my god. Mindre fina kalsonger. Kaos. Kan inte Kaos komma tillbaka igen och göra CS och allt sånt där. Jag vet att han har en annan kall nu som han kör Dead by Daylight. Men vad fan, vi saknar Kaos alltså. Han är kung alltså. Levande OLV-påse. Snygga kalsonger, vart har du köpt dem? Fan, jag har ingen aning. Detta är Fundoras toppkonsument. Alltså, hej, man kan köpa bra mat på Fundora, brorsan. Man kan inte bara köpa pizza. Huh? Varför köper du märkeskalsonger när de ändå inte syns? Det är liksom det här. Den här jäveln som inte syns. Det är fan sant. Vad fan köper jag märkeskalsonger om inte ens syns? Kolla, man ser inte ens det. Shit, alltså det här var fan fett roligt alltså. Är du en anomaly copy på gång? Va? Vadå, roastar du anomaly också? Roastar du mig och anomaly nu? What the fuck? Va? Tack, nu känner jag mig smal.
Det är därför alla har. Jag är tjock, jag får kalla folk tjocka. Tjocka män får kalla tjocka män. Tjocka kvinnor får kalla tjocka kvinnor. Det är så det fungerar. Det är alltid så här när man har så kompisgäng. Det är alltid så här, någon överviktig person som är i gänget. Har du tänkt på det? Att det är alltid en som är så här överviktig i gänget. Det måste alltid finnas en som är överviktig. Det funkar inte då. Funkar inte så. Det måste alltid vara någon som är lite så här mulle eller tjock eller någonting. Legenden säger att Sizos fortfarande ligger kvar på fotbollsplanen efter fotbollsmatchen. Oh my god. Det är fan sant, ni kommer ihåg förut när vi körde den här fotbollsmatchen. Jag kan visa ett klipp här, får ni se nu, bomb. Försöker sig på en passning till Svanis, Måne Lytu där och byter. Här har vi OS Gaming, ska han kunna hitta till Ossad kanske? Ja, då Ossad finns på utsidan, hinner han först på den? Ja, det gör han. Då ska vi se om Ossad kan avsluta bollen i mål. Han har ett jättebra läge, nu har han två bollen, men det blir mål till slut. Som ni såg så vet du så kraschade jag, bara boom. Alltså båda vaderna, alltså de bara helt dog. Så jag bara boom, rakt ner i backen. Så jag bara sprang så här på tårna, så bara dunk, rakt ner på marken. Det såg så, fans började klappa två gånger för att förgöra dig. Alltså det är så jävla fult. Alltså jag älskar min roast där. Det var fan fett roligt alltså. Det är nu man inser att man faktiskt har ett liv. Det är fan sant. Jag har fan ett liv alltså. Varför står det minus 50 kilo istället för plus 50 kilo på biografen? Det är fult att ljuga. Oh my god, det är fan sant. Jag måste fan ändra det där alltså. Det är fan sant alltså. Det är fan sant alltså. Det där, man ljuger inte alltså. Här är en till sån här då. Du är så tjock så det tog Färnas två snap att få bort dig. Puss på dig. Han tog säkert dissen från andra snubben. Den var faktiskt jävligt bra alltså. Men den var videon slut. Hoppas du verkligen gillar den här videon. Glöm inte att dra en fet like på videon. Droppa också kommentarer om du känner för det. Glöm inte bort att checka in min musmatta och min X-Gamer-deck. Och använd koden SideSupporterCreator om du känner för det. Och följ mig på Snapchat, Twitter och Instagram. Får ni med såna här roliga saker ni kan vara med på. Ni liksom, så do it right now. Och det här var en ganska rolig grej. Vi gör en till sån här grej. Fast, jag vet inte. Ingen love-kommentar. Men typ någon Reddit kanske. Där ni kan roasta mig med memes eller allt annat. Vill ni se sånt? Kommentera det här nere för om ni vill se sånt. Men det var allt för den här videon. Ni får se det bra. Så hörs vi ses i en video. Ha det bra nu. Peace. Bye. Woo!